Långt bortom hav och berg, långt bortom de platser vi känner till, ligger ett egendomligt land, Glimmeria. Karmajoner är ett episkt äventyr. Det är en fantasyserie för unga, även vuxna hoppas jag. Heter Jonar. Heter du? Den handlar om mod och vänskap. Framförallt så handlar det om att vara en god vän. Varför är vi såna fiender egentligen? Jag vet inte. Var är han då? Heter det Nagdabergen? Det här kommer vara en stil som inte riktigt gjorts i världen. Ni spelar ändå bra. Det rullar på. Det ligger för oss och det är skitkul. Ja, Gala. Du är Glimmerias modigaste kind. Hon ändå alla var som du. Du kan komma fram nu, din fegis. De har gått. Fegis? Jag har inte bett om din hjälp. Jag hade lätt gjort mos av de där båda om du inte kommit och... Om inte jag hade räddat dig, menar du? Karma och Jonar är två barn i landet Glimmeria som kommer från två rivaliserande familjer som har varit fiender så länge man kan minnas. Men Karma och Jonar, de blir bästa vänner i hemlighet. Vi kanske måste berätta för de vuxna, även om de är dåliga på att lyssna. Du var överens! Du! Inte jag! Och Remus, hans enhörning, läkte mina skador! Superfin. Karma är en ung tjej som känner att hon inte riktigt passar in, för att ingen riktigt liksom lyssnar på henne. Ja, men Karma är ett klassiskt mellanbarn skulle jag säga. Så hon hamnar ju lätt i skymundan. Så hon är inte tillräckligt stor för att få följa med de äldre syskonen ut i skogen för att hitta stjärnglöd till exempel. Jag vill också följa med. Nu börjar hon igen. Ja, nej. Nej. Du är för liten. Hon vill alltid visa att hon liksom är stark nog och att hon är värd i hennes typ, pappas uppmärksamhet. Jonar, han är det ensamma barnet på Garpegården. Där han bor med mamma Rakel och pappa Herkus och två morbröder. Han har även två djur som är hans bästa vänner. Så det är Kinten Gala. Så det är en slags blandning mellan räv och katt. Och även enhörningen Remus. Hå? Är det sant? Har du en enhörning? Oj, förlåt. Där har vi det. Nice. Han är en fegis. Han vågar inte mycket. Han blir tillsagd av sin familj att nej, du får inte kriga. Du är liten och svag. Jag kanske kan följa med och ta hand om hästarna. Eller något. Jag som är så bra med djur. Nej! Nej! Du är för liten, har jag sagt. Vi kan inte släppa runt på en klen liten fegis. Hur vi kommer i kontakt med det här projektet kan kopplas mycket till hur vi växer som studio. I mitten av 2020 kommer vi ta kontakt med just skaparna av Karma och Jonar. Och då insåg jag snabbt att den här boken hade just alla förutsättningar som vi behövde för att ta oss nästa steg av en studio. Och inte minst producera någonting som vi tror att våra tittare kommer verkligen uppskatta. Passa Hedda! Hela tiden! Jag ska alltid visa dem vad jag kan. Ursäkta! Skulle inte du höga ben? Hedda! Så att vi har tagit inspiration från böckerna. De har liksom en viss asiatisk touch. Liksom. Men vi har gjort en 3D-interpretation av det hela. Så att vi har gjort vad vi kan från 2D till 3D. Där vi har behållit färgpaletten och den magiska touchen. Så teamet som jobbar på nationen uppgår till ungefär 30-35 personer. Och det här fördelas över en mängd olika liksom, expertiser inom expertister till ingenjörer. Jag är Kevin, art director för Karma och Jonar-projektet. Mitt jobb är lite att styra. När det är många artister som jobbar på samma grej så behöver vi peka dem i samma riktning ungefär. För alla har lite olika stil i både 3D och 2D så vi behöver synka samman våra stilar. Och alla som jobbar med 3D runt omkring er behöver också synka samman. Vi har alla husen, nyponbuskarna Karma gömmer sig bakom. När vi kom med vår idé till författaren, hur vi vill liksom skapa det projektet rent animationstekniskt, så blev de otroligt positivt överraskade. Det här kommer vara en stil som inte riktigt gjorts i världen. Jag vet inte. Jag kan inte leka med din gunga längre. Och så går jag därifrån. Så när det är dags att spela in vår animerade serie så använder vi oss av tekniken motion capture.
Och det betyder att vi tar de mänskliga karaktärerna. De spelas av mänskliga skådespelare i motion capture-dräkter. Tja! Jag heter Ebba Alexandri och jag spelar Karma i Karma och Jonar-produktionen. Och här är vi på Viaplay Studios och spelar in idag. Det viktiga med den här detaljrikedomen är ju att det är inte vanlig spelfilm där skådespelarna kan improvisera och liksom jobba minimalistiskt. Här måste vi överdriva allt. Och det är därför skådespelarna måste veta hur de ska liksom falla ut i en rörelse för varje replik de säger. Så att de kan inte bara stå med hängande armar. Liksom. De måste liksom vara väldigt explicita med sina rörelser. Att spela in med motion capture, det är första gången för mig. Och för mig har det varit väldigt befriande. Att jag ser inte mig själv på samma sätt. Så att det är liksom ens egna mentala spärrar suddas upp lite på ett annat sätt. Det här är mer... Det är mer lekfullt, mer fritt skulle jag säga. Och att använda kroppen är otroligt befriande bara i sig. Ja, jag är nöjd. Men när vi gör ett avsnitt av en animerad serie, då gör man det flera gånger. Du måste liksom börja väldigt enkelt med första lagret. Men sen måste du bygga på lager på lager på lager tills allting är färdigt med animation och ljussättning och effekter och musik. Så första versionen av Karma Jonar-klippningen ser ut ungefär så här då. Men efter den första versionen med storyboard, som vi kallar animatic, så går vi över till layout där vi lägger ut kameror och har en väldigt grundläggande animation eller ren mocap-data som ser också väldigt platt ut. Och efter det så börjar ljussättningen och den riktiga animationen på det, även med musik nu. Så när vi har hela klippta avsnittet som vi känner oss nöjda med, så är det dags att gå in i röststudion där vi spelar in hela avsnitten med våra röstskådespelare. Och nu får du verkligen ge hjärnet här, det är riktig panik här nu då. Här! Här, kom hit, här! Frank, Mr. One Take, Dorsin. Alltså skådespela med rösten, det är på ett sätt samma sak. Jag står här och alltså, jag rör på mig och står så här, alltså, man lever sig in i det. Som man skådespelar fortfarande. Så det blir bara roligare att man gör det till en tecknad serie. Det är ju skitkul, tycker jag. Lilly är Karma. Det är så det menat. Det är så det ska vara. Och när vi körde igång så är det så här, wow. Det är så kul, jag sitter och gestikulerar. Ja, snyggt. Det är skitbra. Hörs. Inlev som hörs. Alltså djupet i hennes unga röst. Man får gåshud. Det är gåshud när jag tänker på det. Det är väldigt ansträngande att liksom dubba Karma ibland för att hon har så mycket, alltså hon springer så mycket, hon är så atletisk, som sitter och flåsar väldigt mycket. Men det är så roligt att få ta i lite när man jobbar också. Nej! Dala, vad gör du? Dynamiken mellan Frank och Lilly, det är ju verkligen som att de är de riktiga karmajonerna liksom. Det var menat att det var de som skulle vara deras röster. Ja, här är jag, Karma Stark. Vad ska jag göra? Så här? Nej, så där. Så där alltså. Och det som gör det ännu mer speciellt är att både Frank och Lilly har sina mammor som spelar sina riktiga mammor i serien. Så att det är liksom riktiga familjekonstellationer. Var är han då? Vi kan inte bara. Så vi hade Susanne Reuter som var inne och spelade in rösten till Zelda Falköga, som är själva berättarrösten då. Och det var ju enormt roligt samarbete. Varsågod. Långt bortom hav och berg, långt bortom de platser vi känner till, ligger ett egendomligt land. Jag hoppas ju innerligt att Kamiona ses av en familj som ser det tillsammans och tar med sig att våra huvudteman som är mod och vänskap. När det kom till framtiden efter att ha presterat sång 1 så finns det såklart många fler berättelser att berätta i Glimera. Detta var bara början av det jag ska berätta för er om Karma och Jonar och den stora kampen mot stendraken.